Ja, men det skal vi gjøre som jeg sier. Ellers tar vi om fra begynnelsen. Det som vi pleier å gjøre. Jeg synger først. Nå må dere høre på her, så ikke synger på fel sted. Jeg synger første del av hvert vers. Første halvan. Alene. Og så synger dere med i alle versene med tekst fra Halleluja. Jeg måste sjunga första versen, halleluja, det fröjdas vi alla, andra versen, halleluja, jag fröjdas i andra, tredje versen. Men, när vi går upp en dur, och då markerar jag mig och synger på A, då ska dere synge på A, mens jag sjunger första delen av versen. Du ska inte synge text, hvis du inte vill synge A, då ska du hålla fri. Är det någon som har något spørsmål? Men alle kan jo synge A. Det er ikke farlig å ta en stemme her. Det passer jo bra nå når dere har husket noen som har fått flyttet hjem. Jeg har hørt om en stad ovan moln. Ovan jord, vi skal innhøyda mennene. Halleluja, jag har hört oss sjunga. Halleluja, jag har hört oss sjunga. Jag går till den staden. Halleluja, jag går till den staden. Om en steg blir trötta. Om en steg blir trötta. Halleluja, der fröjdas vi alla.